Elo här ute som inte varit med speciellt mycket i matchen än så länge. Hintar inspelet också till Kujovic, släpper ner till Fransson. Nyman, bra, fint spel på korta ytan. Och vilket skott! Kujovic gör mål igen. Hans sjunde mål för årets allsvenska. Återigen, han gjorde mål mot Hammarby. Och nu finns han återigen med i målprotokollet. Det är Emil Kujovic. Gör 1-0 till Peking. Och några till resta Norrköpingssupportrar får jubla. Ja, det var ett fint spel av Norrköping på små ytor. Ni ser här Kovic som släpper ner. Fransson som skallar ner Kristoffer Nyman och sen skapar han yta för skottet. Och det är ett mycket fint skott också från Emir Kujovic som alltså gör sitt sjunde mål i årets allsvenska. Fortsätter att utmana i toppen av skytteligan. Han låg trea inför dagens match.